Det är bara en älg som fattas nu, verkligen. Åk dit!
Men det är dit vi ska, eller? Jo! Exakt dit vi ska. Ja, jo då, Trusty, kom efter mig. Det var här vi missade förra gången. Kom, det är exakt här vi ska åka. Som vanligt har Henrik kört förbi avfarten med sin nya navigeringsutrustning. Varsågod, ditåt ska vi. Det är Stegra som skickat in oss här. Rakt fram. Rakt fram. Rakt fram. Vadå stopp? Stegra vill att vi ska åka rakt fram där. Nej, då måste vi vända då. Oj, nu min temp gick upp. Jag måste åka på fartvind. Tack så mycket och... Ja, vi hittar. Tack så mycket. Hej då! Du ser en... Du körde på mig. Men det gick bra. Så kommer vi ut, som sagt, ut Grängesberg.